Nej, alltså det var kanonskott. 100%. Komas! Du, vad gör vi nu då? Bara glider för precis. What the hell? Hade det inte varit för fort ur den hade det varit perfekt att tacka. Vi glider bara förbi utan att se till. Säg att de har... And they have one, they have one! Dude, jag hoppar in och tar den. Ja. Bro, we're friendly. Don't attack, bro. Don't attack, please. Don't attack, please. Ja, oh, robot. Nej, jag svärde mig! Nej! Det kommer att hjälpa dig. Jag tog han. Jag måste ha roboten alltså. Ja. Den är vår nu alltså. Det var vi som såg den först. We just want the robot. Fuck off. Man får snipa mig, dude! Jag kommer, dude. Nej, jag kommer dö. Jag måste bara ro, alltså. Jag måste bara ro, dude. Men, Blanders! Är de i vattnet efter, eller? De är ju efter mig, alltså. Ja, jag är här nu. Du, det är bara... Keep them away, alltså, så ror jag på det. De förstör rodbåten, vet du. De är fransmän, de vill inte att vi ska... Jag hör han är på stranden, alltså. Jag vet inte, han är ju rätt... Fuck off, bro. We just want the robot. Bruh, we just want it. Två hits. Nej, jag lippade upp på skeppet! Så. Ja, han är uppe nu. Sorry, kid. Okej, mot Arken, dude. Nästa idiot kommer. Regardez dans le bateau si nous ont pris. Mot Arken nu! Drop it! Skynda oss iväg! Bra! Grand Theft Auto, alltså! Nice!